talk, so. Det är mycket föreställningar. Bland annat om att ringa inte behöver ett kök för att ringa mig en dag. Det är inte bara ringare, det är arkitekter som föreslår att man ska få komma dit och höra under. Det kanske passar några, men problemet är när det finns några val. Om du är 35 och har ett barn, så skulle du kunna få 10 kvadratmeter. Så vi vill liksom...